När klimatet förändras så påverkas vi alla, både fattiga och rika. Det kan handla om bränder, det kan handla om översvämningar, det kan handla om minskade skördar eller vad som helst. De mest sårbara i allt detta, det är de som har svårast att anpassa sig. Med förebyggande åtgärder och strategier för anpassning kan man minska länders sårbarhet, det vill säga man förstärker deras resiliens. Och därmed så undviker man migration som enda utväg för dem. I vår rapport Climate Change and Migration så tittar vi bland annat på detta och vi ser på hur man genom Agenda 2030 och hållbarhetsmålen kan undvika ofrivillig klimatrelaterad migration. Vi behöver utveckla effektiva, ansvarsfulla och transparenta institutioner som kan genomföra de åtgärder som behövs. Vidare måste vi ge mer utrymme till disaster risk reduction och anpassningsåtgärder inom svensk utvecklingspolitik. Det vill säga, vi måste ge mer stöd till de länder som är mest sårbara för klimatförändringar så att de kan genomföra de anpassningar som behövs.